Precis när du har tunnlat Ketil. Ja, när du tittar bak över axeln. Då är vi klara, tack. Det här blir grymt. Ta den till så. Oj, det finns ju hur mycket kul som helst att göra. Men stötta eventet, alla som både, det blir lite en uppmaning till spelarna också. Det är väldigt lätt att surfa förbi på flödet och liksom tycka att det här är en bra idé. Men in och likea, dela, tagga en polare, det är ju fantastiskt med internet idag. Nej, det är det inte. Det är det som är det läckra, att alla är på tå och förstår vad vi försöker göra. Det var någon som mejlade. Det var ett mejl och då var det någon som skrev att de tyckte de verkar med kul, att det verkar genomtänkt och hela den här biten, men det är för dåligt, det är för lite information exakt vad det blir, vilka som är uttagna. Jag vill ha mer information, men det är det som är lite grejen också. Det finns en liten aura utav cliffhangers och hemlighetsmakeri i det, både när det gäller profil, vad vi ska göra, exakt vad vi ska göra i hallen och vilka exakt som blir uttagna. Så att nej, bara positivt. Sen kommer väl sådana där frågor komma upp på vägen. Nu kommer vi till uppmaningsdelen i de här klippen. Få med folk, dels att se de här klippen, men även allstargames.se, våra medier, Instagram, Facebook, Twitter, och följ, tagga kompisar. In och var aktiv. Var en aktiv medpassagerare på vårt tåg. Jag kan komma in ett tåg här. Vad vet jag? Istället då, längre in i kameran. Ketil, vad tänkte du när du fick höra om All-Star Games? Nej, men morsomt. Riktigt morsomt faktiskt, och kul för innebandyn såklart, selvfølgelig, och bra initiativ, och håper det blir mer än en gång. Håper det liksom att det är början på något som kanske är vart eneste år, som det blir ett bra sätt att lyfta innebandyn och lyfta de profilerna vi har, och innebandy är en stor sport liksom, och jag menar många barn spelar innebandy och har förebilder i innebandyn, så får man en möjlighet att se dem och kanske träffa dem också. Det jag får feedback från er stjärnor är att ni vill ge tillbaka till publiken, alltså ge tillbaka till fansen, och verkligen det ska ju vara en bra dag under avslappnade former. I min bok så är det ju given, men hur tänkte du? Jag vet inte själv om jag är given i en All-Star-kamp sånn sett, men jag har några tricks på lur, jag har det. Jag har varit med länge, och klart när man spelar matcher i SSL så prövar man att hålla sig innanför rammen i stort sett i hvert fall, men i en sån match som det här så kan man ju hitta på lite roliga saker då. Som jag nämnde tidigare så är det är viktigt för barnen, men det är också viktigt för sporten. Och för de olika spelare också att promotera sig själv och sporten som de älskar. Så det ska vara en fest för alla som älskar innebandy, och då ska selvfølgelig så många som möjligt komma och titta. Och sen också ni som har lite skills. Vi snackar skills competition. Jag vet att det sitter många fantastiskt tekniska spelare där ute. Lägg upp lite skills som ni gör. Taggare. Är det någonting som vi tycker är läckert? Det kanske kommer en biljett i brevlådan eller på synas i hallen. Vad vet jag? Lägg upp era tricks, tagga All-Star Games, så ska vi se. Får vi lite snurr på sådana grejer också. Jag vet att det finns många där ute som vill visa vad de kan. Kom nu. Tjena! Legend! Hej! Ja, kul att ha dig här. Ja, kul att vara här. Ja. Men du har mitt nummer fortfarande, va? Ja, givetvis. Ja, du tänker på All-Star Games, eller hur? Ja. Det här är ju Peder Bodén. Nu höll jag på att säga levande legend. Du har ju slutat. Jag lever ju faktiskt. Ja, du lever ju faktiskt. Men du har ju slutat på elitnivå. Peder Bodén är ju... Du har gjort mest poäng i SSLs historia. Svensk, eller hur? Ja, svenskarna. Ja, du får göra comeback och jaga Mika. Ja, riktigt så länge har vi inte tänkt spela. Ja. Nej, men... kul att du är här. Är det, du vill ha en tröja? Är det hur du tänker? Ja, det är väl en anledning till varför jag är här. Vi hänger ju aldrig annars. Nej. Du ringer ju aldrig. Nej, jag har bjudit hit Peder för att prata lite om eventet. För
vi träffar ju inte bara spelare som kommer vara på plan och lite den här andan som vi har gjort där i. Oavsett om man är med på plan eller sitter på läktaren eller är en gammal spelare, så här är ju någonting vi vill ju få alla med på tåget. Och det är ju en skitbra grej. Det är som man önskar att det alltid funnits för alltid som det var i NHL. Mästarmatcher är ju en stor grej och en rolig grej både för publik och spelare och alla. Så att det är ju solklar grejer för mig att kolla på. Hej! Ska vi sitta hos mig? Hej! Oj! Vad lugn du vart. Skönt. Panik. Ja, men det här är ett ganska bra avslut. Och kul att ha hoppas att det blir ett bra evenemang och att det blir en början på en fortsättning, att det är återkommande grej. Så man får chansen nästa år kanske. Exakt. Grymt. Tack som fan. Tack som fan. Oj, inte svära. Hon har inte börjat. Nej. Vet när det kommer i entrén. Där sätter vi alla spelare. Grejen är rädda med att hon går till bollen. Ja. Boll. Det är bra.